Hei, og velkommen til denne videoen. I dag så skal vi kjøre på med en jeg har aldri lek. I dag har jeg med meg Denise, hun prater svensk. Jajamän. Så det blir litt sånn, ja, blanding av svensk og norsk i hele videoen. Men vi får bare prøve, det går sikkert bra. Ja, du får oversett da. Ja. Ja, eller så kommer jeg til å tekste videoen da, hvis det blir veldig vanskelig. Så kan man også gjøre. Ja. Jeg har aldri gått ut på at man skal si noe man har gjort eller aldri har gjort. Og så skal vi ta opp da disse lappene på... Hvis du ikke har gjort noe, så skal du ta opp denne hvor det står never. Og hvis vi har gjort det, så skal vi ta opp den her som det står I have. Så, da er det bare å begynne. Jeg har aldri blitt sparket, bitt eller løpt ned av en hest. Definitivt flere ganger. Ja, da får du berette også. Og jeg vil typ bli alt av det der. Ja, sparket. Vart jeg sparket av en hest med brodd. Eller hva heter det på norska? Brodd. Ja, brodder. Brodder. Og brøt benet og har fått operere det. Så jeg har massa R i benet. Jeg har blivit nedsprunget, så jeg har et stort R her ved armbågen. Og biten har vi blivit litt overalt, litt då og då. Ja. Nei, jeg har vel da blitt, alle har da vel blitt bitt. Jeg ble sparket en gang av en kjettis. Ok. Jeg har aldri ridd med tre sko på hesten. Ja. Ja, jeg gjorde det senest på lørdag. For da Uriel tråkket av seg skoene tre ganger løpet av forrige uke. Og da ble jeg skudd igjen da på torsdag, og så kom jeg på lørdagen og skrev på tur, og da hadde han tråkket seg ned i skoene igjen. Og han hadde til og med på seg kopper, og koppene satt fortsatt på. Og jeg skjønner ikke hvordan det går an. Så da bestemte jeg meg for at, nei, vet du hva? Faktisk, jeg setter på en boots. Så jeg er da med tre sko og en boots på tur. Og det gikk jo fint det. Så litt kul ut. Ja. Ja, så ska du också berätta eller? Ja, det var jag gick på lantbruksskola när jag gick gymnasiet och gick hästår och så red jag ut med en häst där och så galopperade jag där så hörde jag bara kling. Så såg jag skon flyga iväg åt andra hållet. Så jag ringde till min lärare och så bara, "Ah, hästen har tappat skon, vad gör jag?" Men hon sa att den är inte ömfotad och han har ganska bra hovar så jag kunde fortsätta ut ritten tills jag kom tillbaka så kunde hon ringa hovslagare så han kom ut och kunde slå på en ny sko bara. Ja. Jeg har aldri galoppert barbakk baklengs. Nei, man var 13 år og helt galen ute i skogen med sin pony. Jeg gjorde det en gang, var på en ridlær faktisk. Jeg var prøvekanin, jeg skulle prøve å trave da baklengs barbakk. På Uriel. Og vel, det endte opp med at altså, han... Altså, jeg satt jo litt rart da, så da fikk jeg vel gitt galoppskjenkel, og han begynte å galoppere, jeg satt baklengs, og så svingte han, og jeg hoppa. Åh, herregud, det gjorde så faktisk vondt. Jeg er i shorts, og jeg fikk liksom det svære kjøttsåret på kneet da. Så jeg har det arret der nå, og det ser helt grusomt ut. Jeg har aldri hoppet en bane på en meter barbakk. Altså, har vi gjort alt, eller? Ja, men jeg bør nesten fundere på det her. Ja, det har man gjort. Ja. På sin egen hest. Ja. Det enda jeg skulle våga gjøre det med, henne litet jeg på, sen våga jeg sette opp det på. Ja. Gjøre. Nei, jeg har ikke hoppet barbakk, altså jeg har ikke hoppet bane barbakk på Urel, men jeg gjorde det på forrige hesten min, på Maggie. Det gjorde jeg. Da hoppet jeg faktisk ganske høyt med en gang, jeg hoppet 1,20 barbakk. Å, herregud. Jeg har aldri falt av... Mer enn en gang i løpet av en økt. Jeg har, ikke på en trening, men jeg har ramlet av tre ganger på en tävling om deg, Jesus. Jeg husker faktisk ikke. Ja, da tar vi never da, for jeg husker ikke. Jeg har sikkert gjort det, men... Jeg har aldri droppet børsten ordentlig før eller etter jeg har ridd. På tur, for eksempel. Bare borste ordentligt. Ja. Jeg føler meg litt skyldig, men... Ja, det känns lite dumt det här, men när man har varit efter ett ridpass och man har varit så stressad och så har man bara vispat av hästen lite snabbt istället för att stå ordentligt borsta den. Ja. Man bara, den ska ändå ut i hagen och rulla och bli smutsig liksom. Ja.
Jeg har aldri trua hesten med å bli pølse, eller bli til pølse, dra til Lyon-fabrikken eller lignende. Oi, oi. Å, herregud. Nei, det føles litt slemt. Det er bare tomme trusler, men... Ja. Det var ikke ens min hest jeg hotet. Jeg skulle hjelpe en kompis å få hem en ny hest som hun skulle hem til. Hun hadde precis... Eller det var første gang hun liksom skulle få hem den. Og det tog 4 timmar för oss att få på den på lastbilen, eller på transporten. Så jag var lite irriterad och bara, jag ska slakta din egna häst! Hon bara, åh. Nej, det har väl skett någon gång när han inte har velat gå på hängaren, för exempel. Jag har aldrig kört förbi ett jorde eller en äng och tänkt att här har jag lust att galoppera. Jag är ju typ varje gång jag åker förbi en äng. Det är såhär, barnsinnet sitter kvar på, åh, där skulle jag vilja galoppera. Ja. Jag har aldrig lagt som att cykeln min är en häst. Väl, vem gjorde inte det då hon var liten liksom? Mm, lite så känner jag också. Det är väl alla, och så hade alla sitt egna namn på cykeln. Ja. Åh, herregud. Jag har aldrig lagt vara att vaska händerna för middag efter jag varit i stallen. Gross, men sant. Ja. Vissa gånger man inte ens orkar så man bara, jag skiter i, jag går efter i alla fall. Jag har aldrig falt på andra sidan hästen jag ska gå på barback. Det har jag faktiskt inte. Jag tror inte jag heller har gjort det faktiskt. Jag tror jag bara såhär nära med att jag lyckas typ krångla mig upp igen. Ja, nej jag har faktiskt aldrig gjort det. Nej, jag har inte i alla fall vissa sidan jag behöver få en sån där katapult och bara fjum. Men jag har nog faktiskt inte gjort det någon gång. Jag har aldrig hoppat utan hjälm. Nej, inte hoppat. Jag har ridit utan hjälm, men jag har inte hoppat. Det känns lite väl. Ja, nej, alltså det enda gången jag har ridd utan hjälm är för att ta bilder. Jag rider ju inte utan hjälm. Nej, då har det bara varit på bilderna sin skull. Och det är lite dumt det och egentligen, ja. Men sitter man uppe på en häst för att ta fina bilder så är det okej, men då är det bra om man har hjälm med sig för man ska rida iväg någon längre bit så att man kan ta på sig den i alla fall liksom. Aldrig deltagit i ett dressurstävne. Vad var det för något? Aldrig varit med på en dressyrtävling. Aldrig varit med på det? Jo, det har jag. En gång och aldrig igen. Det är så jävla dåligt. Jag har aldrig haft häst på helfor. Min första egna pony hade var på foder. Det var inte min egna. Aldrig haft helforhäst. Jag har aldrig badat eller svämt med en häst. Jo, det har jag. Nej, jag har inte svämt med en häst. Det gjorde jag på Karlsson med Bronco. Ja. För några år sedan. Nej, jag var på Karlsson också, men jag badade aldrig. Nej, men då fick jag simma. Han tyckte det var så himla roligt. De flesta står ju bara vid kanten och skvätter, men Bronco tyckte det var så kul. Så han simmade ut en bit, så det var rätt häftigt faktiskt. Ja. Nej, alltså jag har ju vassa, va? Det har jag, men jag har inte badat. När jag har lust att göra det, men nu är det ju lite sån ping ute. Okej, jag har aldrig spist hästemat när jag varit sulten. Kanske inte för att jag har varit hungrig, jag vet inte vad jag ska säga på det. Jag har ju ätit hästmat, men kanske inte för att jag var jättehungrig, men det är mest för att jag tycker bettfar det smakar bra. När man har gått och tagit i den och man fixar i ordning den, men... Alltså, hvis jag är väldigt sulten, så stjäl jag alltid gulrötter naturligt. Och vi köper ju sådana här säckar, sådana svära säckar med gulrötter som man inte säljer i butiken. De där som är, ja, de som är, inte ser så väldigt pen ut då. Alltså, det är ju spisande, men ja, det är inte akkurat som man vill köpa i butiken kanske. Och så likit såklart. Det man inte spist likit. Inte sånt. Kraftfor det likar jag inte, syns jag inte smakar något gott. Bettfor syns jag heller inte går så gott. Jag tycker det är så sött gott på mig. Jag har aldrig ridit westernsal. Jo, det har jag. Jag har sittit i en westernsal. Jag var liten då, så jag hade aldrig ridit westernsal. En häst på ridskolan jag gick på hade en vässa sadel och det var en häst som gick väldigt bra med det, så då fick jag prova att rida ett pass med det. Det är skitsvårt. Man tror inte det ska vara så svårt, men man måste ju verkligen slappna upp i benen för det går ju inte ändra stiglädrarna på den. Mm. Så det var jävligt svårt att nå ner, så var man så liten på det också. Ja. Jag har aldrig brukt boxen till hästen min så då. När man är akut kissnödig i stallet och inte finns någon toa. Nej, alltså jag har väl egentligen aldrig brukt boxen min som då, för att jag alltid stått på stallet där det har varit tillgång till toalett, men där som mamma hade forest för, det är liksom nabostallen till eller ja, nabostallen till där jag stod för då. Där var det inte do. Och då ja, då satt vi oss i boxen. Det tror jag alla har provat någon gång. Ja. Jag har aldrig turnat på hästryggen. Turna? Alltså typ stått på hästryggen och
vad fan, jag vet inte vad det heter. Typ voltige eller? Ja, typ voltige. Alltså, ja, alltså jag har ju inte gjort voltige, men jag har ju provat. Ja. Så då, ja, I have. Ja. Jag har aldrig tömmerkört. Jag gjorde rätt mycket på mitt förra jobb med alla unghästar. Ja. Jag hade Nisa jobba på konkurrensestall. Ja, men... Med gärna bra hästar. Ja. Nej då, det är väldigt fin hästar. Ja. De har sina de är lite skärmiga. Ja. Jag har aldrig hoppat högre än 1,20. Det högsta jag hoppat är 1,20, så jag har väl aldrig hoppat över 1,20. Men det är bara för att jag har så svårt att se distanser, så jag inte vill hoppa högre. Ja, nej, men det förstår man. Jag har aldrig ridd en fläckete häst. Alltså förra hästen min var fläckete. Och jag fick rida den. Ja. Japp. Jag har aldrig köpt free jump stabler. Nej. Nej, jag har inte köpt det, jag fick det. Ja, men då så. Jag fick det i bursdagsgave. Jag har aldrig fått en unge på ridskolan att börja gråta. Oops. Ja, jag tror det va. Ja, oops. Det var ju inte meningen. Sorry. Det var inte meningen, men ja. Oops. Det var väl egentligen inte min fel heller, men ja. Det var rise up. Ja. Jag fick det dåligt samvittighet som var min fel. Du var ju med. Men var det? Oh my god, just det, var det jag satt och rädd på hur det gäller ridhuset. Ja. Ja. Jag har aldrig ramlat av en häst och landat på huvudet. Spräckte hjälmen mitt i tur. Unghästar, det är bra grej. Jag har aldrig trynat med en häst. Ja. Tre gånger. Ja, tre gånger på mig, ja. Alla gånger med Tufsan faktiskt. Ja. Två när vi har hoppat och en Nej. Gång när hon gick omkull. Nej, fyra gånger. Fyra gånger. Fyra gånger för mig med. Ja. Två gånger jag hoppade och två gånger när det var i halt och snö utan jag har galopperat. Ja. På mig så har det varit tre gånger på hinder. Första gången, eller det ena gången var jag på hinder, men första gången var på hinder. Maggie var ju som, ja, hun, når hun ikke kom så over hindret, så flaksa hun med frambeina. Og da fikk jeg bommen mellom frambeina, og da bare rett i bakken. Det var sinnssykt ubehagelig. Jeg ble livredd. Altså, jeg var ikke redd for meg selv, men jeg var kjemperedd for at hun skulle skade seg. Det gikk jo veldig bra, da. Den gangen, i hvert fall. Og så andre gangen, det var på faktisk et feltrettsstevne. Da skjedde akkurat det samme. Hun fikk bommen mellom frambeina. Så den tredje gangen var over det betongrøret. Det har jeg skrevet en blogginnlegg om før. Så siste gangen var med Uriel, faktisk. Da sklei han. Han bare... Det gikk jo ganske sakte, egentlig, men han, det var litt glatt, og så ble det litt for bråsving, og jeg hadde ikke nok støtte på utvendig. Og da bare, ja, da sklei han sånn pent og pyntelig ned. Det gikk jo fint det da. Men, det var den siste gangen jeg kunne med Tufsan. Eller två gånger var det när vi hoppade som hon ramlade efteråt. Mm. En gång var när vi halkade på isen, då också bara gled hon undan. Oj, ja. Lade du upp video? Nej, det var inte då. Den jag har video på, det är det senaste. Det var bara, hon satte full fart i snön. Jag red barbacka och hade hackamår. Så tyckte hon det var lite för roligt. Så hon satte full fart i snön och bockade. Men så var snön för djup så att hon fick inte upp fram benen och slog över framåt volt. Och det har jag film på. Oh, gud. Får du se det här? Mm. Jag har aldrig brukit något på grund av häst. Ja. Handen, revben, benet, knät. Ja, jag har inte brutit i armbågen, men jag sliter den i tu. Uff, nej. Men du har glömt något. Nej, man är bara tommaren som jag har brukt på grund av häst. Jag har aldrig varit på en hästbutik utan att köpa något. Jo, jag har det. När jag har varit blank. Mm, samma. Ja. När man får gå in och drömma sig lite bort. Jag har aldrig blivit bokad av. Fler gånger än vad jag kan räkna till. Ja. Den stoppade att filma. Jag har aldrig ringt mattillsynet på grund av dålig hästehåll hos någon. Vad är det? Ringt mattillsynet. Alltså det är typ så här... Jag vet inte, alltså... Typ de som kommer ut och kollar hur en häst har det. Alltså, ja. Man kan anmäla till dem. Ja. Nej. Jag tänker inte berätta var, när och hur och vilket stall. Men... Jo.
Ja, nei. Det har jeg ikke, men jeg har vurdert det. Det har jeg. Jeg har aldri ridd på en hest over 1,80. Det er helt sjukt, man sitter så högt upp. Å herregud, tenk hvor liten jeg sover på den da. Ja, herregud. Det så ikke bra ut i det hele tatt. Jeg har aldri ridd, eller aldri ridd et distansritt. Nei. Man har ridd på långtur, men inte distans liksom. Nei. Jeg har aldri sittet på en hest som har steilet rundt. Og så slaget över. Ja. Å nei, ikke slaget. Man har suttet på en stegren hest, men ikke når man har slaget över faktisk. Nei. Nei, det er jeg glad for at jeg har sluttet. Verkligen. Det er inget man vil oppleve, det kan jeg ikke tenke meg. Nei, det kan ikke være gøy. Jeg har aldri falt av min nåværende hest. Ja. Ja. Det er der majoriteten av avfallningen ligger. Ja, mange ganger. Yes, ok. Ja. Men... Det var alt for nå. Takk for oss. Tusen takk for at du så på. Ha det bra. Hejdå.